Nej, så här såg det inte ut i Stockholm på nyåret 1940. Elektricitet var en bristvara och ljusreklamen längs Kungsgatan, Stockholms Broadway, var ett minneblott. Istället byggdes det skyddsrum. I Stockholm arbetas det nu för fullt för att få de bombsäkra valven och tunnlarna färdiga. Man bygger skyddsrum i husen, man spränger tunnlar i bergen. Här borrar man i berget under Engelbrektkyrkan och hela Hötorget är uppgrävt. Nu har man också börjat gräva upp våra parker. Det ska bli små skyddsrum, mest avsedda för splitterskydd. Jarlaplan. De flesta bilderna kommer från SF:s veckorevy. Redaktör för den under 1940 var Harald Molander. Vid Berzelii park har man byggt en ny typ av skydd för alla de som bor och arbetar i närheten. Det cementrör som har lagts ut och omgetts med jord och stenar, inrätts med bänkar och försätts med träskydd för ingångarna. Det står naturligtvis inte mot fullträffar, men utgör dock ett förträffligt skydd för trafikanter mot bombsplitter och kulspruteld. I Humlegården täcktes betongrören helt av jord och sten. Utanför centralstationen gräver man ut ett riktigt bombsäkert skyddsrum. Ser ni husen bredvid stationsbyggnaden? De är borta nu. Och så fick vi kvinnliga spårvägskonduktörer. Män var ju en bristvara i beredskapstider. Och lite ovant var det i början. Och stockholmarna har nu fått stifta bekantskap med de käcka spårvägsfruarna i sina nya konduktörsuniformer. Världens längsta kana, i alla fall Sveriges längsta. Åtminstone Stockholms längsta kana är cirka 75 meter. På dessa 75 meter har flera byxbakar slitits upp än på något annat 75-tal meter. Det har vimlat av ungar som varit ivriga att få sätta baken i kanan och åka skinnkälke, men nu kockslovet kommit som ett för ungarna i alla fall lika ovanligt som angenämt avbrott. Och mammorna som sen ska lappa alla bakarna är lika förtjusta i en annan historia. Men en hejdundrande vinter var det. Så länge den varade. I mars tog den slut och snösmältningen ställde till problem. Kriget i Finland tog slut och det var vår. Det är klart att det är vår, det syns på fingrarna som är lortigare än någonsin. För inte kan man väl hjälpa att kulan ibland försvinner i vattenpussar och gyttja. Nu trodde vi på fred igen. Världskriget gjorde inte mycket väsen av sig och optimismen växte. Ja, hela stan har delvis stått under vatten till vissa bilisters förtjusning och till många fotgängares förtvivlan. Förr gjorde det ju inte så mycket med en liten vårdusch om en bilist hade gräsligt bråttom. Men nu när man inte kan gå hem och bada av sig sörjan i ett varmbad borde verkligen bilisterna ta det lite långsammare. Världskrigets första halvår var en tid av oro och ängslan, löpsedlarna berättar. Men i mars 1940 hade inga större stridigheter förekommit mellan England, Frankrike och Tyskland. Med freden i Finland växte förhoppningarna. Kanske kunde det ändå bli fred. Så kom den 8 och 9 april. Tyskland invaderade Danmark och Norge och kanonerna fick riktas mot väster istället. Den stockholmska gatubilden har ändrat karaktär. En mängd skyddsåtgärder har vidtagits. Sandsäckar staplas till skydd för husen och fönstren. De allmänna skyddsrummen ordningställas och luftskyddsledarna organiserar och övar sitt folk. Var och en ska veta sin plats. Var och en ska veta vad han eller hon har att göra. Då kan också var och en med lugn se framtiden an. Ta därför reda på din plats om du inte redan vet den. Mörkläggning blev en nödvändighet. Vi målade vita ränder på våra fordon för att de skulle synas i ett mörklagt Stockholm. Speciella mörkläggningsskydd till bilstrålkastarna. En andra stor generalvindsröjning har påbjudits i Stockholm. Allt vad vindarna gömt av brännbak
har i hast mått vräkas ned på gatorna och de stockholmska badrummen har förvandlats till upplagsplatser för koffertar, blomsterlådor, herbarier, kärleksbrev, borstar, korgar, kartonger och annat bråte. Resten har hamnat på gatorna där stadens barn haft härliga dagar och kommit hemsläpande på de mest besynliga souvenirer. Kvinnlig arbetskraft börjar allt mer att ta i anspråk. Nu är det postens tur som mobiliserat en mängd kvinnliga brevbärare som redan trätt i verksamhet. Det var inte utan protester kvinnorna fick ta över manliga jobb. Många undrade om de skulle kunna klara jobben lika bra som kararna. Men man fick ju acceptera tiderna. Och efter kriget skulle ju kvinnorna tillbaks till hemmen igen. För många beredskapsänkor var den låga lönen ett viktigt tillskott för försörjningen. Cykeln som alltid varit populär i Sverige har kommit i ropet som aldrig förr. Alla människor cyklar. Direktören vinglar nu i kapp med springpojken. Dessutom behärskar cyklisten numera gatorna suveränt och en bilist får snällt hålla sig till vänster så att cykeln kommer fram. Men det var inte alldeles riskfritt med så många nya cyklister i stan. Trafikolyckorna blev fler. Fast visst var det en alldeles särskild gemenskap på Stockholms gator de här åren. Den tyska offensiven i väster och Frankrikes fall oroade ledningen för Nordiska museet som i hast organiserade en transport av de värdefullaste föremålen till okänd plats. Det karolinska sjukhuset vid den norra infarten till Stockholm står nu färdig. Den monumentala huvudbyggnaden med sin väldiga fasad gör ett imponerande intryck. Södersjukhuset kommer att bli ännu större än det karolinska. Här kommer en gång 1200 patienter att få plats. Oktoberflyttningen 1940 gick i bensinbristens tecken. Men flytta, det skulle man. Man kan nog ta för givet att alla flyttandes hjärtan varit uppfyllda av den hetaste bensinlängtan. 2000 hektoliter träkol per månad av bjälkar från gamla hus till Åstad kommer Stockholmskolaren Uno Johansson strax på Stockholms knutar invid Johanneshovs idrottsplats. Framförallt är det gengasbilarna som konsumerar kolen. Och att kommersen nu i gengasens kristidvärv är god, det kan man förstå. I oktober genomfördes också en stor skrotinsamling i Stockholm. Här är det scouter som hjälper till. Metallskrot, särskilt aluminium, var viktigt för rustningsindustrin. Järnskrot, tenn och aluminium har samlats upp av dessa berg av rostigt skrot vid det sedan gränsmurar av stål.